planera vår stad. Det kanske inte har varit på bästa sätt hittills. Sen när det gäller, ja, vi kan ta det här med persontransporter också som har varit till och från mycket beskrivningar. Då är det så att utförandet av transporterna kommer naturligtvis ligga på den nya servicestationen. Däremot beviljandet av tillstånd och mera kommer ligga ute på en av stadsdelarna sen i ett specialkompetenscenter om vi kan det vara. Sen vi ser på sidan 3 så har vi sett till nu att i vårat förslag att all fastighetsförvaltning kommer att samlas inom lokalförsörjningsnämnden. Det är de som är och ska vara proffs på att förvalta alla våra lokaler oavsett vad det är för anledning och vilket skäl vi har de här lokalerna. Däremot är det viktigt också att påtala att uthyrningen av de här lokalerna beroende på vem som nyttjar dem. De vänder sig till någon av de nämnder som tidigare har hyrt ut lokalerna, att de fortsätter att hyra ut sina lokaler. Men förvaltningen av fastighet ska ligga på ett ställe på lokalförsörjningen. Sen har vi fritids- och folkhälsonämnden. Den största förändringen just nu, där, som man ser i det här pappret, det är då att tillståndsärenden med mera för alkohol och tobak kommer att ligga i den nämnden. Det handlar om folkhälsofrågor. Servicenämnden har berört lite grann, jag har inga anledning att beröra det ytterligare, utan det är även en administrativ verksamhet som ligger där. Samhällsbyggnadsnämnden får en tydligare roll när det gäller utöver sina gamla, alltså den gamla byggnadsnämnden, att också vara en stor del, en tung aktör i samhällsbyggnaden av vår stad och stadsplanering av vår stad. Bland annat med det här med trafikfrågor och kollektivtrafikplanering. Så att den delen hänger ihop. Miljö- och konsumentnämnden har förutom sina gamla bilder också en tydligare roll när det gäller det som handlar om miljöfrågor och när det gäller energi- och klimatfrågor. Kulturnämnden kan vi nämna att det kvarstår de uppgifter man hade tidigare. Däremot så har vi sagt så att stadsarkivet som tidigare låg under det administrativa kontoret här på kommunstyrelsen också ska ligga vid kulturnämnden. När det gäller utbildningsnämnden så har vi det specialpedagogiska utvecklingsenheten ska jag säga kommer att ligga ihop med specialpedagogiska kompetenscentret enligt det förslaget vi har lämnat från oss. Sen har vi den nya nämnden, den arbetslivsnämnden, och jag tror att man tydligt ser vad den ska syssla med. Om ni tar på sidan 4 så finns det ett antal punkter. Och då är det som ingressen eller brödtexten också talar om att många av de här uppgifterna är ju jätteviktigt kommunala frågor men ändå hänger ihop med, för det landar alltid hos kommunen i sista änden. Det är viktigt att förstå den biten. Och då har det varit resonemang byggt på att allt det här ska vi se till att det hänger ihop. Va? Och det finns en utredning som Sveriges kommuner och landsting har gjort som kallas för en port in i systemet. Och den porten in har vi också skrivit under att vi är intresserade på något sätt att hantera och vara med på. Både Ulf Olsson och Ulrik Nilsson har skrivit under. Och det har vi tagit på ut här, kan vi säga. Det innebär att den här nämnden också svarar då för invandrare och flyktingfrågor. De svarar för mottagning av flyktingar och introduktionen. Arbetsmarknadssysselsättning och sysselsättningspolitiska åtgärder. Vi talar också om försörjningsstöden, att de finns med här. Vi har också lagt in skuldsaneringen i det här paketet som omfattar hela den nämnden. Jag tänker inte beröra mer där just nu, men då har vi i den bilden vad det är vi talar om att de ska syssla med. Att få det här att hänga ihop. Sen har vi en social omsorgsnämnd och det kan vara lite komplicerat. Vi vet ju att det är en jättemastodont vi har haft hittills i vår organisation. Och jag var med och landsatte den organisationen en gång i tiden. Och en av förutsättningarna i den socialnämnden var också att vi, när vi har fått den på plats och vi ser hur det fungerar så skulle vi kunna vara beredda att ändra med de plus och de minus som vi har märkt efterhand. Det vi kan säga det är det rutsystemet där vi försöker åskådliggöra hur vi har hanterat det här. Då är det så att individ- och familjeomsorg när det gäller barn och familj, de har vi uppfattningen ska ligga i de här respektive stadsdelarna. Och de här stadsdelarna till skillnad mot kommundelarna som fanns tidigare kommer också vara potenta organisationer. Det vill säga man har resurser och möjlighet för att ha en överlevnad och ha ekonomisk styrka. Man samlar det här bara på 3 enheter. Så
mot individ, barn och familj kommer att ligga ute på dessa ställen. Det som blir kvar i sista ämnen när man då dessutom för över sådana saker som individ- och familjeomsorg med mera som går ut till arbetslivsnämnden så hänger med. Det som blir kvar är då alltså individ- och familjeomsorg för vuxna och verksamheten för personer med funktionshinder och socialpsykiatri och goda samordning. Det är ju korthet vill jag nämna den som omsorgsnämnden kommer att syssla med. Den gamla för detta socialnämnden. Om vi då tittar det som fortsätter längst ner som de blir statsdelsnämnderna. Så har förutsättningen när vi har kommit överens har varit att man följer det som tidigare har varit distriktsindelningen i socialnämnden. För det är på något sätt ett inövat koncept om man får utöka på det viset. Och det vi har sagt är också, och det finns det också faktiskt forskning på, att storleksordning på den här organisationen bör ligga runt 30 000 invånare för att kunna bli ha möjlighet att skapa en stark organisation, en stark potentialorganisation. Och där hamnar vi på ungefär 30 till 35 000 i det här förslaget. Och då är det viktigt också att ha med både centralort och ytterområden. Om ni sedan fortsätter på sidan 6 då, för den som inte kommer ihåg exakt hur vi hanterade det här förra gången, så är det då tre olika distrikt som ni ser. En öster som är Brämhultorp, Fors och Randaren. En norr som heter Centrum, Fristad och Sjöbo och sen väster med Göta, Norrby, Sandhult och Viskafors. Då hamnar vi i de här storlekarna på i storleksordningen 30-35 000 invånare. Sidan 7 ser det lite grann en sammanfattning då på vad de här stadsdelsnämnderna också ska syssla med. Och där är det egentligen det som ni känner till sedan gammalt ungefär. Motsvarande uppgifter som de olika kommunledningsnämnderna skulle försöka lösa. Det som är nytt där kan vi säga att vi återför då individ- och familjeomsorgen det som står som punkter 1, 2, 3, 4, 5, punkter 5. Sen har vi också sagt i vårt arbete här att vi har mycket idéer och funderar hur man ska organisera arbetet i de här stadsdelsnämnderna. Och då har vi sagt att vi lämnar dörren lite öppen hur vi ska arbeta när det gäller olika former. Alltså antingen funktionsindelat eller geografiskt indelat i respektive stadsdel eller en kombination av bägge delarna. Men vi har också påtalat att det är viktigt att ha någon form av lokala servicecentra, servicekontor eller medborgarkontor. Vi har inte fastnat för ett speciellt namn för det finns också en del fördomar vad det ska heta och inte heta. Men vi ser gärna att det är kopplat till de centra vi har i en del av våra tätorter redan, alltså vi vill ju